Välkomna till det här samtalet som vi ska ha en kvart ungefär framöver. Vad tanken? Per Strömberg heter jag, är kommunikatör för Region Västerbotten och jag ska prata med dig Anette, med forskningsstrateg. Du kan väl bara snabbt presentera dig. Ja, jag är forskningsstrateg på Glesbygdsmedicincentrum och har jobbat på Region Västerbotten sedan 2011 och jobbar med egentligen forskningsfrågor omkring tillgång till vård i glesbygd. Mm. Det är väldigt kort så. Mm. Just det. Och jag är kopplad till institutionen för omvårdnad vid Umeå universitet också. Mm. Du som tittar på det här och lyssnar och är med oss, fritt framför dig att skriva frågor i chatten ifall du skulle ha några sådana, så ska vi försöka besvara dem. Vad det lider. Idag ska vi prata om digifysiska vårdkontakter i Malå och Saxnäs. Det vet du betydligt mycket mer om än mig, Anette. Men jag kan säga så här mycket, att personer som bor på Säbo är en grupp som behöver kontinuerlig hjälp och stöd för att klara sin vardag. De är oftast äldre och multisjuka med stora fysiska eller kognitiva svårigheter att klara eget boende. För de här personerna är kontinuerlig läkarkontakt en viktig del av behandlingen, men för många glesbygdskommuner saknas denna möjlighet. Och under våren har personer boende på Säbo i Malå och Saxnäs fått träffa en läkare digitalt för att skapa en bättre kontinuitet. Hur har det gått? Ja, vi är precis i dagarna, eller förra veckan och den här veckan har vi påbörjat intervjuer med både boende, anhöriga till de boende och personal. Så vi är precis i starten av den här utvärderingen. Och det är ju ett Vinnova-finansierat projekt och det ska slutrapporteras nu i slutet av september här. Så att, just den här månaden håller vi på med utvärdering och gör intervjuer bland annat. Och även enkäter har vi skickat ut till både boende och personal om hur man arbetar och hur van man är vid att betala sina räkningar med BankID och sådär. Ja, precis. Mm. Så utan att ha facit i handen så att säga, men har du någon typ av känsla av hur det här har flyttat på? Ja, från den personal som jag har träffat, och det är väldigt få, men de sköterskor som jag har träffat, tycker det är väldigt bra. Jag tycker att det fungerar väldigt smidigt. Sen är det ju naturligtvis också lite saker som inte fungerar med tekniken, och det är ju det som är kanske en tröskel man måste komma över. Men i stort tror jag att man är väldigt nöjd, åtminstone från Malås sida, det jag har hört. Men nu ska vi komma ihåg att jag inte har gjort intervjuerna med personalen ännu. Mm, mm. Vi kommer att ha fokusgruppsintervjuer med en grupp undersköterskor från både Saxnäs boende och Malå, de tre Säbon som är i bruk där. Och vi kommer också ha två grupper, en från Malå och en från Saxnäs, med sjuksköterskor och anpara medicinsk personal, där vi kommer ställa frågor hur de upplever just den här förändringen, om de tycker att det, och hur de tycker att det fungerar. Mm. Fortsätt gärna. Nej, men jag tänker också, vi kommer också naturligtvis att intervjua den här distansläkaren som har det här uppdraget. Så det är också, han är ju en nyckelperson, men även personal på sjukstugorna, de har ju den fysiska kontakten om det skulle behövas i akuta situationer. Så att vi försöker ringa in de som har kontakt med det här typiska arbetssättet, ska jag säga. Mm. Rent tekniskt, hur har det gått till där? Ja, det är ju så att de som finns på de här boendena har fått en sån här platta, läsplatta säger man väl, där man kan då koppla upp sig. Vi har en plattform som heter Kry Connect, som bolaget Kry har tagit fram, som är en gratis plattform som man får använda som personal, och där man kan koppla in sig i ett väntrum så att säga då, och så släpper doktorn in nästa patient då, när det är dags och när han har tid och så. Så att sköterskan tar ju med sig den här plattan och går till den här boenden som behöver hjälp. Och så sitter man egentligen och pratar tillsammans då. Och ibland kan det vara så att anhöriga också är med. Så. Just det. Så det här har förändrat sköterskans arbetssituation lite grann under den här tiden.
Är det riktigt uppfattat? Ja, det blir ju lite annorlunda. Egentligen inte så mycket, utan det som skiljer är ju att man kanske behöver lite tekniska kunskaper för att koppla upp sig. Det här att nätverket ska fungera och vilket nätverk har jag nu och var är jag inne och lite grann att... Men ändå inte så mycket. Är man van vid sociala medier till exempel eller sköta sina... Så stor skillnad. Det som är ju också att det måste, man måste kunna lite mer om kanske ja, lite olika system och att det ska fungera att man ska kunna kontakta och ja, med ljud och ställa in. Och det är lite sådana inställningar och sådär som man måste tänka på. Så. Ja, med tanke på att vi sällan kan gå igenom ett regelrätt teamsmöte utan någon typ av mikrofonstrul, så då börjar vi förstås fundera hur pass stabilt brukar det vara, tekniken ja. Som används här. Ja, alltså i Malå tror jag det har fungerat ganska väl. Till och med inom hemsjukvården där vårdtagare bor i hemmen. Där har man också börjat även i hemmen då. Och det har fungerat väl med lite förstärkning av signaler och så. Och även att man får förstärka ljudet ibland. För det kan vara svårt. De vårdtagare som är äldre har ju ofta problem med hörselnedsättning och så. Så det kan vara viktigt att man förstärker upp ljudet så det går att höra. Men i Saxnäs däremot har det varit lite strul med att kunna komma ut på nätet och så. Det ligger ju lite mer avsides förstås i fjällvärlden. Just det. Vilka tydliga fördelar kan du se med att jobba på det här viset? Ja, fördelarna som jag ser det är ju att du kan mycket snabbare få hjälp om det är någonting. Problem. Så har de rapporterat till mig, de sjuksköterskor och den personal jag pratat med, att du kan kontakta läkaren. Och nu har det ju varit en läkare som har funnits under hela tiden och som har, vad ska man säga, mött de vårdtagarna och så haft hand om de här boendena. Så att det blir ju en slags relation man upprättar ändå och en känsla av att man känner personen. Men nu är det ju så här, i början av projektet hade vi ju planer på att läkaren skulle komma upp till de boende och besöka boendena och ja, bilda sin uppfattning och träffa dem som är vårdtagare. Men tyvärr så kom ju pandemin här emellan så det har ju inte gått att genomföra på det sättet som vi hade tänkt. Men ändå så tycker jag att... det har fungerat väldigt bra och fördelarna är att du kan få snabb hjälp. Det är flera anhöriga som har sagt det som vi har gjort intervjuer med. Och de är jätteglada för det, att kunna få hjälp så fort och så. Mm. Sen vilar det ju ett tungt ansvar på sköterskan förstås också. Ja. Och så. Nu försvann du lite för mig på slutet. Jag uppfattade att det vilar ett tungt ansvar på sköterskan. Vilket för mig, kan du se några risker? Ja, jag tänker att det inte är några större risker än tidigare. Det tror jag då inte att det är. Jag menar, skulle nu inte tekniken fungera så tänker jag att då kan man alltid ringa. Det fungerar ju. Så att... det kan väl vara risk att man gör någon felbedömning, men det är det ju... Jag tänker att det här är ju en ökad möjlighet till att se, alltså att doktorn får se patienten via skärmen. Och jag vet att en sköterska berättade att hon har även skickat bilder om det är något problem så som hon vill ha hjälp med och förtydliga, så kan hon skicka bilder till läkaren som kan ta ställning till vad som behöver göras och så. Mm. Vad är viktigt att tänka på för att det här ska bli så bra som möjligt när man jobbar på det här viset? Ja, jag tänker framförallt att man har ljud och bild och framförallt ljud. Det är ju viktigt att det fungerar och det har varit lite svagt från de här läsplattorna. Så att det finns ju externa högtalare, så det tror jag är ett måste att man behöver ha en sån inkopplad. Och sen har ju, om jag har förstått det rätt nu ska jag ju säga att jag inte är färdig med utvärderingen, men
det är ju att sköterskan som är med, hon har på något sätt fått agera som en mellanhand och förklara vad doktorn säger lite grann, eftersom brukarna ofta, eller de vårdtagarna ofta, hör dåligt. Så att man har kunnat fått förklara både för doktorn och för vårdtagaren, vara någon slags mellan, ha någon mellanposition och så. Så att, men telefon finns ju alltid ändå. Och en sak som är viktig och som är ett plus, det är ju att du överhuvudtaget har tillgång till en läkare som känner till patienterna eller vårdtagarna. Det är ju svårt för oss inlandet att ha tillgång till läkare, speciellt på särskilda boenden då, och ha en kontinuitet för att ha samma läkare som känner de vårdtagarna. Helt enkelt. Men om du skulle kolla i spåkulan, vad händer framöver? Ja, jag tror ju att det här är någonting som kommer och implementeras på flera ställen. Och det har ju delvis gjort det nu då i flera kommuner här i inlandet. Och jag tror att det är något som kommer mer och mer. Och man kan utöka det till flera grupper. Och jag tänker också på specialistvården skulle kunna vara inkopplat. Att man skulle kunna få den kompetensen ut till inlandet och till oss här och vid behov. Så att det finns många olika användningsområden och så. Så att jag tror absolut att det kommer att bli många platser där man har den här möjligheten. Jag ska titta lite på chatten. Där kommer in någonting. Lennart G skriver: bra om man planerar för att ge information till förtroendevalda. Ja, så kan det nog vara. Och det är ytterligare någon som skriver någonting här, men inte dykt upp ännu. En kvart går ganska snabbt, Anette. Oj då, ja. Känner du att det är någonting du vill lätta från ditt hjärta innan vi skiljs åt? Jag tänker att jag kommer gärna tillbaka vid tillfälle och rapportera kanske lite mer om vad de olika grupperna har sagt. Framförallt anhöriga är ju också jätteviktiga i det här, på grund av att vårdtagarna ofta har kognitiv svikt och inte kanske minns att de har haft ett möte med sin läkare på det här sättet. Så att jag tänker att vårdtagarna som är engagerade i sin anhörigs vård är jätteviktiga här också, men även personalen förstås. Så att om jag får komma tillbaka vid något tillfälle och berätta lite mer om vad de har sagt, så skulle det vara värdefullt, tror jag. Ja, men det tycker jag väl låter som en utmärkt idé att få följa upp det här. Och om man vill komma i kontakt med dig, om man har några frågor, hur bär man sig åt det? Ja, men man kan skicka e-post. Jag finns ju på Region Västerbotten, annette.liljegren@regionvasterbotten.se. Och sen även finns jag ju på regionens hemsida, har Glesbygdsmedicincentrum där jag arbetar, har ju kontaktuppgifter, så där kan man gå in också och titta. Ni är välkomna och höra av er. Tack för det, tack du som var med och lyssnade på oss, och tack Anette, jag önskar er alla en superfin dag. Tack. Hej så länge. Hej hej.